The Pinocchio. Allt handlar om Pinocchio. En leksak värd 300 miljoner. Vad är det som låter? Det är hans mobiltelefon. Din tid är ute, ja det kan man ju lugnt konstatera. Jag hörde när Eriksson fick exakt samma melodi skickad till sig dagen då han mördades. Eriksson kvävdes till döds. Men om det är sant, då är vi ju oskyldiga. Ja, men då håller ni käften om Pinocchio sen. Martin! Jag vill inte dö. Han kommer att överleva, men de vet inte om han kommer att vakna. Vad hände? Han blev skjuten. Och vem? Jag vet inte. Jag hann inte komma dit i tid. Lilla. Vi tror att det kan ha någonting med mordet på Thomas att göra. Och då skulle Martin... Vi tror att Thomas har dragit in honom i kriminella affärer. Jag skulle gärna gå bakom ryggen på mig. Är du säker? Mm. Hur vet du det? Nej, men för att vi inte dolde någonting för varandra. Det var ju vi liksom. Det var ju vi två mot världen. Nämnde han någonting om Pinocchio? Pinocchio? Sagofiguren? Träpojken med näsan, ja. Vi tror att det är ett tecknamn. Och det skulle vara Martin. Det låter ju som honom. Föräldralös och vilsen. Han gör blir fel, men han vill bara väl. Men han måste ha gillat dig. Jag litade på dig. Du får ursäkta. Du måste hitta dem. Lova det. Du, kom hit. Kom. Ta det lugnt, okej? Det var inte ditt fel. Jo, det var mitt fel. Klara, jag orkar inte. Vad är det du inte orkar? Det var mitt fel, det är mitt fel. Jag förstör allting hela tiden och jag orkar inte. Men vadå? Eller... Kan du snälla försöka att släppa in mig? Jag hade inte stannat på den där jävla festen. Då hade inte Martin legat där uppe och inte kunnat vittna. Fan, om du bara hade... Fan! Det är inte så jävla lätt för mig heller, okej? Jag vet. Men jag försöker i alla fall. Jag vet att du är värd jävligt mycket mer, men jag kan inte ge det till dig. Jag vet inte ens vad jag förväntade mig, men... Du har lärt dig av den bästa, liksom. Vad menar du med det? Du beter dig ju precis som han. Skyddar dig bakom jobbet. Vad fan har extra med det här att göra? Så säger du att din mamma är blind, liksom. Och vad är det jag inte ser? Det är jävligt svårt att förklara för någon som är blind. Tack för kläderna. Visst.
här har du lite förskottsbetalning. Och förutom vodka, vad fick du mer från Finland? Blåfint sa att Eriksson hade hittat en köpare, men det verkar som att affären hade spruckit. Som i att köparen mördade Eriksson och så kom tillbaka och tog Pinocchio. Ja, men vad fan, du kan ju branschen. Vilka tror du skulle kunna gå över lik för att få tag i Pinocchio? Ja, jag kan tänka mig ett flertal. Ja, men skriv ner en lista då. Men Ankan får bara tro att det rör sig om ikontavlorna och ingenting annat, för då är det kört för min del. Och Pinocchio då? Hittar vi mördaren så hittar vi honom. Så du vill både åka gunga och karusell? Ja, vad fan, det kallas för ersättning för sveda och värk. Sköter du dig så kan du få 10%. Jag tänkte snarare 50% med tanke på förbannelsen. Nu, det där tar vi lite senare, jag måste ta det här. Ja, det är lysande. Då ses vi där. Ankan. Ja, vi ses. Hallå? Nej. Grattis, efterskott. Tack. Häng inte läpp nu, Ankan. Bara för att en snubbe har blivit skjuten, det ingår i jobbet. Jo, bara det att jag inte gjorde mitt jobb. Ja, men du räddar ju livet på honom, det kan väl vara värt något. Om han nu vaknar upp förstås, annars är det ju förgäves. Hade jag kommit tidigare kanske vi hade löst det här fallet nu. Det tror jag faktiskt inte. Möjligen halva. Alltså, de som gav sig på Martin och von Kommer, de var ju ute efter konsten. Men jag tror att den som har konsten kan vara mördaren. Så du menar att vi jagar 2 mördare? Ja, och en av dem kan vara köparen av... Pinocchio? Nej, av ikontavlorna. Nej, men jag menar att Pinocchio kan vara ett täcknamn på köparen. Det är vi ute i Sagoskogen nu igen. Nej, men sluta på riktigt. Martin skickade sms till mig med Pinocchio. Ja, vadå, att det skulle vara ett täcknamn? Ja, kanske. Och Boris ritade Pinocchio i korsordet också. Ja, men det där är din tolkning. Men allt handlar ju för fan om Pinocchio. Säger vem? Tina Bonde. Tina Bonde säger. Jag sökte upp henne för att Bakom min rygg. jag skulle ha berättat det. Ja, det skulle du fan med ha gjort. För då kunde jag ha berättat för dig att du inte ska lyssna på ett jävla ord av vad den där ormen säger. Nej, men du kan väl lyssna på mig? Pinocchio dyker upp överallt i den här utredningen, gång på gång. Hata slumpen, det är du som har lärt Ja, mig. okej, jag har bett Gurra skriva ner en lista på möjliga köpare. Jag kan be honom kolla om det finns någon som kallar sig Pinocchio. Bra, tack. Eller Geppetto. Eller Benjamin Syrsa. Eller Piff och Puff och Puff. Eller Kloker, Toker, Trötter, Prosit, Blyger. Jag glömde Glador och Bötter. Ja, men det trodde jag var du och jag. Hej, ursäkta, vad håller ni på med? Hej! Hej! Sådär, nu kan du vara nöjd. Tingsrättsbeslut gällande ansökan om utvidgad husrannsakan. Vi kan hoppa till slutet. Begäran bifalles. Varför riskera livet för en konstaffär? Ja, säg det. Det skulle ju kunna ha med pengar att göra. Jo, men varför just nu? Den här jäveln är låst. Det tror jag att jag kan råda bot på. Lycklig. Tackar. Är det något särskilt ni är ute efter? Titta här, här har vi en dator. Det är väl något jävla lösenord. Kan du fixa det? Det är väl bara att reboota den. Ja, jag vet. Men jag fixar det, Urebusse. Det går fortare. Du, vet du om Eriksson var i behov av pengar? Ja, jo, det var han. Han ville ju sälja sin del i firman för en tid sedan. Men han fick inte det belopp som han hade hoppats på. Vet du vad han skulle ha pengarna till? Han var satt i skuld. Vet du till vem? Nej, han var hemlig av sig. Men märkligt nog så upplevde jag honom som ljusare på sista tiden. Alltså, jag har ju följt hans karriär. Kolla här. Det finns en namnlös mapp som är låst. Kolla kalendern då. Ja, han har haft flera möten med en utanför kontorstid. En. Nej, alltså en som bokstaven N. Sista mötet var klockan 6 den 8. 8, det är för fan på mordkvällen. Så personen N
hade bestämt möte med Eriksson någon gång mellan 18 och 22 samma kväll som han blev mördad. Så en är vår huvudmisstänkte för mordet på Thomas Eriksson. Tack. Men von Kommer och Martin Hansen då? Vi tror att Erikssons mördare är den som har konsten medan de som hotade von Kommer och Martin är ute och letar efter den. Jag gissar på ryssarna. Men nu ligger fokuset på Erikssons mördare. Alltså, vem är en? Så, kan du ta bort? Hoppsan, kom här. Kom till pappa. Så ja. Hopp i hopp. Förlåt. Vi tror en kan vara köparen av ikontavlorna. Säger du till sen när vi kan fortsätta och utreda lite mord här? Jag kopplar henne här så. I alla fall. Cornelius bekräftade att Eriksson hade en stor skuld till någon. Så en kan också vara borgenären som kom för att driva in sin skuld. Jag har kartlagt Erikssons ekonomi. På 90-talet drev han ett investmentbolag där han placerade klienters pengar. Året 2000 kom IT-kraschen, han förlorade allt. Och fick många missnöjda klienter. Den största förloraren var en Miss Anou. Affärskvinna med bas i Stockholm. Men vad fan? Vadå? Jag träffade henne på Erikssons kontor. Samma dag som han dog. Hon och Eriksson hade ett möte som jag gick in och avbröt. Så då bokade de väl ett nytt möte på kvällen helt enkelt. Hade ni några planer på kvällsmys så sprack de precis nu. Ankan, du leder span på henne. Okej, Olsson och Nord. Ligg på henne som ett plåster. Vad gör hon? Vem träffar hon? Allt. Niemi, du och jag går igenom spåren på brottsplatsen en gång till. Absolut. Ankan, jag tänker att då kanske du kan passa Kanye lite medan vi utdrar. Här, Fast det går inte, jag är ju allergisk. Du är lite hundrädd och det går över, det lovar jag. Det är lite kul, vi har lite delad vårdnad, det blir lite roligt. Det kan bli. Så, stanna här. Vi har visuellt på livvakten och hennes hund, men ingen Anou. Okej, tack Nord. Tack, Karlsson. Jag hörde om dig och Ankan. Det var tråkigt att höra. Så det är väl asoft för dig, eller? Nu är det ju fritt fram. Jag tror att jag har listat ut det nu. Vadå? Du är en sån som bara faller förbi personer. Det är din grej. Det är inte min grej. Alltså, jag har ingen grej. Han är alltid macho utåt. Men innerst inne så har du en liten så här vilsen queer-själ som du bara önskar att du har. Nej. Jag är lika hård och macho på insidan. Jag har ingen insida. What you see is what you get med mig. Vilsen, helt klart. Nej. Vad gör man? Ja, vi har visuellt på Anou nu. Okej, följ efter. Ja, svinbra idé, chefen. Så om Anou inte vill bli sedd hos Eriksson så tog hon väl förmodligen terrassdörren som tydligen stod öppen. Jackpot vore om vi kunde knyta både fotspåren och hårstråna som vi hittade där till henne. Ja, kanske även glassen. Så lite DNA på Anou skulle ju inte skada. Ankan, hallå, är du med oss här? Jag är här. Här, fler. De parkerar vid en restaurang nu. Kan ni fixa hennes DNA så börjar det guld. Ja, det fixar vi, Ankan. Vi går in och Olsson, du parkerar och kommer efter. Ja. Inga onödiga risker bara. Ja, men vi kan det. Olsson, du och jag är på Tinder-dejt. Ja. Vad fan gör Erikssons mentor här? Jag vet inte. Men det är mysigt, hörru. Att vi kunde ses. Ja. Vad gör de nu? De håller på att skriva på några papper.
Vi behöver DNA. Tar de med något eller? Nej, bara han. Hej älskling. Hej! Oj, vad har du fiskat upp här? En vilsen Där queersjäl. har hon någon vattenglas eller? Va? Vattenglas. Ja, men hon har inte rört det heller. Har du gjort det här förut? Gjort vadå? Gjort vad? Svingat? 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 Med ett par? Jag tror du skulle gilla det alltså. Jag har ett hotellrum. Nej, det ställer inte jag upp på. Nej. Vi ska göra ett uppdrag som kräver sin man. Vadå? Ankan vill ha DNA. Vad gör du? Vad gör du? Ett hår. Nej, vänta. Fan. Olsson, ryck inget jävla hårstrå. Nej. Olsson. Bara. Olsson. Han hör inte. What are you doing? Jag säger hemskt mycket om ursäkt. Förlåt? Gun! Nej, vänta. Yes, a gun! Va? Nej, vänta. Släpp vapnet! Polis! Släpp honom! Polis! Släpp honom. Mr. No, take your coat. You're coming with us. Vad är det frågan om? Olsson! Hej! Hedvig, vad gör du här? Jag har köpt kaffe. Du dricker med mjölk, eller hur? Och du då? Svart som Bäckström, eller? Nej, cappuccino. Men... Jag har lite ont om tid. Skolan börjar snart. Så jag undrar om du och kommissarien skulle kunna kanske bli ihop igen. Han är väldigt ensam. Han är sjukt ensam. Han har bara mig och Egon. Alltså guldfisken då. Jag tycker väldigt mycket om honom. Ja, och han älskar dig. Det vet jag. Men det är för farligt. För dig också. Jag är inte rädd för något. Edvin, jag pratar livsfara. Du, jag är jätteglad att vi kunde träffas. Och vi kan dricka upp kaffet, så, men vi kan inte ses mer. Jag måste gå nu. Olsson och Olsson är och knackar dörr. Någon kan ju ha sett Anna utanför Erikssons hus på mordkvällen. Ja, om hon inte gick in bakvägen. Men om håret matchar, då vet vi om hon har varit där. Ja, jag ska ligga på om DNA-provet. Hi again. I'm Detective Carlson. We met at Eriksson's office. Do you know why you're here? Ni har hittat skoavtryck i samma skostorlek som min klient har. Ja, och miljontals andra. When Eriksson died, he owed you a lot of money. Unfortunately. Här är skuldbrevet och Erikssons avbetalningsplan. 3 miljoner plus ränta varje år. Where did he get this kind of money? Every year. You tell me. What would you have done to him if he didn't pay? But he always paid. And now he can't. Unfortunately. Dödsboet saknar tillgångar enligt Cornelius Ek, vilket mötet igår egentligen var. But he offered to pay you the whole amount. Why now? Why do people want to pay off their debts? To be free? Ursäkta, men Ankan. DNA-svaret det kom precis och det är inte Miss Nogs hårstrå. Jag är väldigt ledsen tyvärr. Fan, då är vi tillbaka på ruta 1 igen. Ja, säg inte det.
Nu vet vi åtminstone att Eriksson stal tavlorna för att han skulle betala sin skuld. Olsson säger att du har något. Minns ni öltjuvarna? De tog en elcykel också. En elcykel? Vad fan har det med mordet att göra? Tänk om det är mördarens cykel. Alltså, kidsen hittade den dagen efter mordet, gömd i ett buskage vid tomtgränsen bakom Erikssons hus. Alltså, om du frågar mig skulle jag säga att det är ganska märkligt. Och perfekt om man vill ta sig dit utan att bli sedd. Kolla om det finns någon stöldmärkning eller något annat kännetecken. Alltså, cykeln är redan hos er på hittegodset. Deras farsa säger att de lämnade in den förra veckan. Severin. Det är du som har kokat kaffet. Ja, så det klarar du. Byta filter och fylla på vatten. Men att hålla reda på stulna cyklar, det övergår din kapacitet. Du, skruva ner tonläget lite. Jag använder vilket jävla tonläge jag vill. När du gömmer cyklar som har med min mordutredning att göra. Den hittades vid Erikssons adress. Den har jag spårat. Stöldskyddet. Ja. Och jag har meddelat ägarna, precis som rutinen föreskriver, och vilket anmälan visar. Vad den visar är att du är en jävla idiot som inte begriper att du skulle rapportera till oss också. Eller också en jubelidiot som sinkar min mordutredning med flit. Begriper inte hur fan ni kan umgås med det där jävla rövhålet. Ja? Han är ju en skam för hela kåren. Ägaren heter Lucy Nyström. Vad fan är det? Nyström som är en. Lucy Nyström. Ja? Evert Bäckström, kriminalpolisen. Har det hänt något? Det skulle man kunna säga. Kände du den mördade advokaten, Thomas Eriksson? Vi hittade din cykel slängd i buskarna här bakom hans hus. Ja, precis. Ja, men den blev ju stulen. Ja, men du anmälde aldrig det till polisen, nej? Nej, den hittades ju. Så, ja, jag har inte hunnit heller. Nej. Skulle jag kunna ta ditt hårband där? Jag skulle behöva det till DNA-analys. Sen skulle jag faktiskt behöva rota igenom din skogarderob. Du, vänta lite. Jag förstår faktiskt inte vad är det här om liksom. Det... Var befann du dig på mordnatten den 8 april till exempel? Du, jag skulle vilja ha en advokat. Ja, det förstår jag. Tyvärr så går ju Thomas Eriksson bort dock. Skulle jag kunna ta det där? Dina skor matchar avtrycken som hittades i Erikssons rabatt. Ditt hår matchar det som hittades på terrassen. Så vi har egentligen bara en enkel fråga. Och den lyder som följer. Dödade du Thomas Eriksson? Vem är en advokat? Och jag har rätt till telefonsamtal. Nu har du nog tittat på för mycket polisserier på tv. Men visst. Varsågod ring, du får 2 minuter. Jag går på muggen. Kan du ta det? Hallå älskling. Vi är precis på väg här nu. Du, jag är faktiskt inte hemma. Vet du vad, jag är på polisstationen. Polisen? Vadå älskling, har det hänt någonting? Hallå Lucy, prata med mig. Vad är det som händer? Det är ett missförstånd bara. Okej, ja men vi kommer. Nej, gör inte det. Jag kommer hem snart. Du, säg ingenting till Nika heller, för jag vill inte att de ska bli oroliga. Okej? Ja, Svensson. Ja, det här är... Ja, det är en anonym källa. Jag har hört att du kör en historia om Evert Bäckström. Ja, då har jag någonting saftigt till dig här. Vänta här. Jag ska kolla vad som är. Hannes Nyström. Hej, vad är det som händer? Det gäller mordet på advokat Thomas Eriksson. Va? Vad har Lucy med det att göra?
Det var ju flera år sedan de polade. Polade? Med Thomas Eriksson? Ja, eller vad man nu säger. Ja, det var i ett annat liv. Ja, men i det här livet är han stendöd. Det kan jag åtminstone intyga. Och du var ju bevisligen där. Vi kan vänta in din advokat om du vill. Ja, jag var hemma hos Thomas och vi pratade. Sen drog jag. Och ja, så glömde jag ta med mig cykeln. Och varför ljög du för oss? Därför att jag inte vill att min man ska tro att vi har en relation igen. Hade ni det? Ja, Thomas ville ju det. Han ringde och höll på att tjata. Och ja, jag gav med mig till slut och åkte dit. Men egentligen mest bara för att be honom dra åt helvete. Enligt hans anteckningar så sågs ni nästan varje vecka under flera månader. Ja, men det stämmer inte. Så vänta, om jag har förstått det rätt. Du ljög för din man för att du var rädd för att han skulle tro någonting som inte ens är sant. Ja, är det så konstigt? Vad tror du? Ja, hon ljuger och dessutom jävligt dåligt. Bäckström. Hon här vill gärna prata med dig. Hej. Mamma har inte gjort något. Lucy? Mm. Hur vet du det? För jag var där samma kväll som Thomas dog. Varför i helvete då? Jag skulle fira min födelsedag. Och ja, Thomas är min pappa. Vad sa du att du hette? En som är Nike. Så du är alltså Lucys och Erikssons hemliga kärleksbarn? Thomas visste inte heller, bara mamma. Och hennes dagbok. Ja. Bor Thomas Eriksson här? Thomas! Det är till dig. Hej. Kan jag hjälpa dig med någonting? Så din mamma ljög för dig hela den här tiden? Hon tyckte inte att Thomas var pappamaterial. Pappamaterial? Så man kan väl säga att jag var en halvgangster redan då. Pengaproblem och skulder och sån skit. Attort, ta bollen. Hon sa till mig en gång att hon ville väldigt gärna ha barn. Men hon var också väldigt tydlig med att hon inte ville ha det med mig. Jag känner mig lurad på något sätt. Jag fick ju för fan inte ens chansen. Du har chansen nu. Vi fortsatte ses i hemlighet varje vecka. Varför i hemlighet? Varför hans skull? Ja, han skulle bli skitledsen. Om han fick veta det är ju han som är min riktiga pappa liksom. Så du har gått och burit på det här själv? Men Thomas sa att allt skulle bli bra. Och att saker skulle ändras och att det skulle bli vi. Pekannöt, choklad. Bara välja. Vad vill du ha? Båda? Ska vi se här då. Grattis på födelsedag. Tack. Va? Ikväll? Ja. Skämtar du? Shit! Tack så jättemycket! Jag har alltid velat se henne.
Vad roligt. Det där var bara den lilla presenten. Men jag behöver inget mer. Mikael, jag har begått en massa brott. Och det är för att jag har haft måste avbetala en skuld. Jag bryr mig inte om det. Men från och med imorgon så är det slut med det. Då är jag fri. Göra vad jag vill. Leva ett vanligt liv. Fri och vara din pappa. Du är min pappa. Då äter vi upp glassen, annars så blir det ingen broccoli. Nej, inte pappa själv. Nej. Men ni kom aldrig iväg på konserten. Vad hände? Det var ju min födelsedag, så jag sa att jag skulle ut med kompisar. Jag lånade mammas cykel, men hon hade redan börjat misstänka något och följde efter mig. Nej, inte pappa själv. Min pappa själv. Mikael, Mamma, vad händer? Vad är du här? du följer med mig hem nu. Va? Varför det? Nej, släpp mig! Följ med mig hem. Jag vill inte att du ska vara här. Följ med nu! Vadå? Du lurar mig där! Vad fan gör du? Du låter min dotter vara här! Din dotter är väl för fan lika mycket min dotter! Och sen fick ni alltså reda på att Thomas hade blivit mördad. Mamma fick panik och sa typ, du ser, jag sa ju det, han är livsfarlig. Men hon fattade inte att det spelar ingen roll, för att han är ju min pappa. Och han kunde ha levt nu. Och jag tänker på det hela tiden. Hade vi bara gått på den där jävla konserten så kanske han hade levt nu. Hej. Tack för hjälpen, Lucy. Och jag är ledsen för missförståndet. Nej, men det är lugnt. Det är okej. Ja. Ska vi köpa pizza? Ja. Sushi. Det börjar sina bland spåren här nu. Det enda vi har kvar är blodspåret, strypmärket, köparen och ryssarna. Kan du inte bara göra din grej när du blir tyst och stirrar och fantiserar ihop lösningen? Ja, fantisera vet jag inte riktigt om det är rätt. Jag menar inte det. Men vad är det du gör då? Ja, att se det man inte ser, men kanske någonstans ändå har sett i sitt undermedvetna. Prova. Ja, men du ska inte stirra och tänka, utan blunda och försök se. Ta ett djupt andetag och slappna av lite. Jag ser Nike som Erikssons motiv till allt. Ja, varför inte? Kanske hon som är Pinocchio. Som har hittat hem till sin pappa till slut. Motiv, Nike. Jag måste testa. Vad gör du? Erikssons hemliga lösenord. Åh fan. Dubrovnik, öppna filen. Det är ett mejl från en anonym avsändare som enats om priset med Eriksson. 270 miljoner, det betyder ju... Ja, det betyder att du har börjat lära dig.
Då får du bjuda på tårta. Nadja? Ja? Kan du kolla om Eriksson har varit i Dubrovnik någonting på sista tiden? Självklart, men kom hit. Jag tror du ska se det här först. Vad är Det det? lades ut precis. Titta själv. Vem var först på plats? Evert Bäckström var först på plats. På Thomas Erikssons mordplats? Ja, precis. Men han ringde inte in det. Istället så började han smaka av Erikssons whiskysamling. Det låter ju helt förfärligt. Ja, Bäckström har som vana att alltid vara först på plats så han kan snå åt sig värdesaker. Vad är det för jävla skitsnack? Jag själv, eller andra har sett hur han har stulit ovärderliga tavlor. Är det den jag tror det är? Ja, vem fan skulle det annars vara? Han är en skam för hela kåren. Bäckström besvarar nya anklagelserna. Pågår det någon utredning om de påstådda stölderna? Spelar ni in det här? Det här är inget förhör. Tack för din lista över potentiella köpare. Ja, just det. Av ikontavlorna. Ja, och vi vill veta om du känner till någon konsthandlare kopplad till Dubrovnik. Det skulle väl vara Dubrovnik då? Nu förstår jag inte. Ja, han kallas så. Hans mormor var kroat, tror jag. Men uppvuxen... Dubrovnik är en person. Ja, Varför fanns inte han med på listan? därför att jag visste inte att han sysslade med så stora summor. Vi har inte sagt någon summa. Eller nej, ja, det kan hända att jag nämnde något när vi pratade om Proveniensen, ja. Precis. Och Dubrovnik, var hittar vi honom? I Dubrovnik? Nej, i Stockholm. Han bor i England. Men han kommer hit imorgon på auktionen. Så du känner honom? Nej, jag såg hans namn i deltagarlistan. Tänk om den här aktionen bara är en skenmanöver. Att han egentligen kommer hit för att han ska köpa... ikontavlorna. Tavlorna, precis. Av vem? Ja, av Erikssons mördare, vad fan det nu kan vara. Det får Dubrovnik visa oss. Ja, nu är Edvin igen. Jag måste ta det här. Du, ett tips. Ta bakvägen. Oj, vad ska du ta fram då? Ja, ursäkta. Det är ingen fara, det är ingen fara. Det var ju synd att du inte gav mig en riktig blåtira för då hade jag ju kunnat skryta med att jag fått däng av en tjusig kändis. Ja, snarare ökänd nu för tiden. Men fortfarande tjusig. Tackar, tackar, tackar. Bäckström stulit värdeföremål på brottsplatser. Nu senast stjärnadvokat Thomas Eriksson. My old friend, how are you? All is good. Are you on your way? Just finished packing, yes. So the deal is on. Well, of course the deal is on. Dubrovnik har ett flyg bokat London-Stockholm imorgon bitti. Han kan leda oss till säljaren som vi tror är Erikssons mördare. Hej! Jaha, är det surprise party igen? Jag vill bara säga att vi åker till Palma nu och så kommer vi tillbaka för en Eugenes boksläpp. Ja, Nobelfesten då, eller 10 december. Jag vill bara vara lycklig, kan jag inte få vara det? Jag vill att du ska vara lycklig. Men han älskar inte dig. Han älskar ditt bankkonto. Men det ser ju vem som helst. Mamma. Ja. Jag vet att jag har varit svag. Det var din pappa som gjorde mig svag och att jag svek dig och att du inte kan förlåta och allt det där. Men du kan inte straffa Eugene för det.
Han är inte din pappa. Det är tack gode gud. Vilken mardröm att ha de generna. Ja, Klara har rätt. Du vill vara vuxen, men du är inte riktigt vuxen. Du letar ju bara desperat efter din pappa. Och jag är ledsen att det har blivit som det har blivit med ditt liv och allting. Men jag är här för dig, älskling. Fast jag inte är här så är jag... Älskling, jag måste jobba nu. Ja, jag vill bara att det ska bli bra. Hej, förlåt igen att jag störde. Tack för senast. Tack själv. Lycka till med jobbet. Nu stängs det här. Ja. Bip, bip. Hej då. Hej då. Hej. Edvin! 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 Evert. Det är inte mitt påhitt, om du tror det. Edvin. Han sa att vi behövde träffas, att det var fråga om liv och död. Eller jag sa att vi inte kunde ses för att det var för farligt. Ja, han ligger väl och smyger någonstans i busken här. Du vill bara hålla masken och käka och se glad ut, så vi inte gör honom ledsen. Han var väldigt bekymrad. Han sa att du hade skaffat guldfisk för att du är så ensam. Jag är ensam för att jag vill vara ensam. Om det var det att jag hade saknat dig så hade jag kanske inte köpt en guldfisk utan en orm. Jag görs med dig. Vad fan.